Aww. Waste not a Get minute. up! Hon kan dansa min karaktär. Kolla. Kolla vad jag kan göra då. In my book. Åh, jag hör Anna. Och så kan jag så här. Okej, nu börjar jag slåss nästan nu. Ja, Minis. Oj, vad det med? Oj, var ska jag? Om vi bara står här och dansar, Anna. Ja. Hej, Anna, det är lite episk av dig. Varför fick jag en? War with oh, Leona här. Kom in. Jag gillar att min attack åker både fram och sen tillbaka. Men kom in. Men hallå, gå någonstans istället. Sorry. Jaha, nej, det är lugnt. Natti, natti. Och när pappa styrde. Jag går med. Är ni nästan död? Dog allt. Jag hade 53, 55 liv. Vad sa du? Woop woop. Ja. Ja, nu är jag glad. Kolla in min attack här nu då. Då tar vi Leona här. Men häftigt blir det då. Men bajs! I analen! Vad fan? Men hallå? Måste det lägga så mycket idag nu? Där är du, Hanna! Här är jag! Nu kommer det från den där späckhuggaren. Men inte späckhuggare! Min gris. Han är episk. Säg som hon som sitter på. Oh. Jag som var nära på att få first blood och så bara nej. Nej. Jag var också det. Nej, precis när vi pratade om det. Nej, nej. Nej, sen alla. Stanna inte då, varför står han still? Han ska inte stå still. Oj, vad gör ni? Han vill inte. Vad gör du, Martin? Vad gör du, Martin? Jag vet inte. Alltså, den där... Kling, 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 kling. Så den dämpar sönder, vad är det här? Ching, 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 ching. Nej. Den dämpar sönder. Just du fan still och inte gör. Bye bye, Annie. Oj, shit, kom så. Kling, kling, kling. Nej, en sista. Nej, det kom inte. Jag kan inte röra på mig. Jag vet. Would you please stop spamming the bell? Alltså, gud, han blev sur på dig, Martin. Find your center. Nej, inte för mig. Han går där med center. I make you pulse right or stop. Alltså Martin, du måste ha, vad heter, klicka på någon knapp. Men du kan